Nej, men hejsan. Här sitter jag i utropakuren i Lämstanäs på flygfältet. Och jag tänkte att jag skulle slänga ihop en liten vlogg när jag ändå sitter här och väntar på att bilbingon ska dra igång. Ja, jag sitter alltså som utropare här och ropar siffror. Bertil 12 och Olof 74 och liknande saker sitter jag och säger varje måndag här och varje torsdag ute i Gästrike Hammarby vid Hammarby IP. Vad har hänt de senaste dagarna då? Ja, 17 har hänt. Jo, vi har ju lira som 17. Vi var ju lira i Ockelbo i fredags med Platina, lördag Granliden i Storvik. Väldigt trevliga små gig. Gick väldigt bra båda dagarna. Ett jäkla drag i Ockelbo trots att vi körde helt akustiskt. Allsång och jäkla drag helt enkelt, som någon annan upp från Hälsingland skulle ha sagt. Och ikväll alltså bilbingo i Lämstanäs vid flygfältet. Jag sitter i en liten husvagn, en gammal husvagn. Jag vet inte om jag någonsin har visat hur det ser ut inuti här. Det kan jag ta och göra. Ja, här ser ni maskinen som jag använder för att få fram siffrorna. Här vi har en liten gul knapp här borta som jag trycker på. Och då när jag trycker där, trycker upp en siffra där. Så på andra sidan också. Så ser man här att nummer 66 har gått. Micken sitter här, den jag pratar i när jag, det är den jag pratar i när jag kör sifferutropen och bakåt här. Ja, det är inte så jättemycket att se. Det är en gammal husvagn som numera används som utroparkur till bilbingon. Och ja, det syns kanske att jag är koladrickare. Fläkt finns det också om det är alldeles för varmt här inne. Men det är inte idag, så idag får fläkten stå still. Hörrni, jag tackar för mig. Vi hörs igen lite senare.